Hon var den Eva som fick hertigen att bita i riksäpplet. En favorit. När de inte kan attackera min make så attackerar de mig. Välkomna. Mitt namn är Kristina av Holstein-Gottorp. Men som de flesta kvinnor är jag mer sett som ett bihang till min make. Jag är då kung Karl IX:s andra hustru. Numera änka. Så, vad kommer jag bli känd för? Min make? Min son, Gustav den andra Adolf? Eller mitt pompösa bröllop? Eller som den snålaste kvinnan någonsin på Nyköpings hus? Ja, jag tycker att det är lustigt att när kvinnor är måna om pengarna så är de snåla. Men när män gör samma sak, då ses de som ekonomiska. Jag är pragmatisk. Kan de här pengarna användas på ett bättre sätt? Pengar ska inte slösas. Det är det här som har gjort att jag har kunnat bygga och förvalta Sörmland som just nu är det rikaste länet. Och jag personligen är statens största finansiär. Räknas inte det för något? Det är tack vare mig som vi just nu har expertis inom gruvnäringen och exporterar smör och spannmål. Utan min snålhet så hade inte det här varit möjligt. Visste ni att jag styrde riket efter min makes död? Nej, tänkte väl det. Det är tydligen inte tillräckligt intressant att ta upp på historielektionerna. När min son, Gustav den andra Adolf, blev krönt till konung fick jag höra att jag la mig i. Men de får saker att hända, medan kvinnor, de är besvärliga. Kvinnor blir änkor, så blir de också självständiga. Framförallt en drottning. Ingen sätter sig på mig, inte ens min make. Han sa en gång att jag är en kvinna som tåls att ta i. Jag saknar honom, men vi ses tids nog. Bara de inte ordnar med en trålig begravning. Nej, vet ni, jag avskyr likprocesser. All denna prom och prakt, onödigt. Nej, de pengarna skulle göra mycket mer nytta i gruvan.